Ja, då är vi vid Christianborgs slott på påskaftonen. Borta står en vit häst och äter. Har ni sett hästbajs? Kanske har sett samband. Här har vi en cykelförening. Nu har jag räknat ut att det var holländare som var ute och cyklar. Vad säger du som gammal hästkar? Det finns inte så mycket att säga faktiskt. Men vad lite oväntat var det ju. Måste säga, vad är det för sort på de här hästarna? Ja, de är vit. Dansk. Ja, men den gröna då? En dansk. En dansk.